The project Planning with Youth seeks to further our understanding of the inclusion of youth in urban planning. Creating space to youth in this context is very important. Youth bear the consequences of decisions others have already taken and will continue to do so in the long term. Therefore, their voices must be heard. But there is a knowledge gap on how methods for participation allow youth to express themselves, and young people's voices are often missing in planning. In this project, researchers and artists search together with youth for creative and novel ways to include their needs and values in the design of urban space. For instance, in December 2020, we engaged 52 students on a visioning exercise where we asked them to hack the Södertörn University campus in a post-COVID scenario by creating a paper artifact that can make the campus environment greener and more appealing, a sustainable place for the future. Det var utmanande för att det fanns många olika vägar att gå. Jag hade en ganska tydlig känsla från början att jag ville jobba med just natur och något slags lugn. Sen att överföra det till en faktisk idé, där fanns det väldigt många olika idéer. Så jag hade väldigt många olika lappar. Jag ritade först, skissade på papper och där allt hade lite samma tema. Och utifrån det så gick jag vilken som kändes bäst och passade bäst inom ramen för uppgiften. Roligast när jag lyckades lösa lite problem som uppstod med lite kreativa metoder. Som till exempel så hade jag ju bestämt att jag skulle bygga 3 stycken stolar likadana. Och det runda dessutom. Och då var jag ganska nöjd när jag kom på men jag kan ju använda en äggkartong och använda så att de blir någorlunda likadana och runda. Och jag ville att den skulle vara brun. Och det hade jag inte tillräckligt mörka färger för att lösa. Så då blandade jag liksom i sojasås i färgen. Och de lite problemlösningsgrejerna, det tyckte jag var roligast. Det var nog att man måste börja om varje gång man klipper lite fel. Och så att det finns inget kontroll Z på samma sätt. Det är ju det är svårt att göra om. Men man lär sig mer också på sätt och vis i och med att man får göra om samma sak flera gånger. Annars är det lätt att glömma bort den processen. Framförallt för mig att man bara kör på och så landar man i någonting. Och nu om jag till exempel hade byggt min artefakt i datorn endast och från början så hade den mycket möjligt kunnat se väldigt annorlunda ut än hur den blev nu. Det var väldigt kul, det var en rolig utmaning och att få tänka och se men för mig var det också viktigt att inte bara göra en produkt utan den skulle också användas och ha ett syfte. Inte bara vara fil.